Onsdagsbiran är tillbaka med en snabbis här av Stigbergets berömda öl, helt enkelt. Ja. Den har inte du provat? Nej, faktiskt nej. Inte. Jag har haft den hemma några gånger, men den har försvunnit av olika anledningar till andra. Det går fort, ibland den här, ja. En lite lättare ljus pilsner lager på 4,5%. Den introducerades ju 21 i maj, vill jag minnas. Och då gick den in för 12,90 på bolaget. Just. Och mig vetligen är det ingen svensk hantverksöl som har kommit in där efter det heller. Nu kostar den ju 16,90 nu, så att de var tvungna att höja priset lite grann där. Men den leker ju lite med designen från gamla Konsum, känns det lite så. Gamla, eller hur? Ja, något sånt kanske. Ja, men det hette väl Domus eller något kanske? Domus. Blått och vitt helt enkelt. Precis. Och så stod det på vad det var. Ja. Varför gör det svårare än så? Inga konstigheter. Ingen falsk marknadsföring. Ingen falsk marknadsföring. Glasen, de vet inte var ni kommer ifrån. Ljusgul, lite halmaktig färg. Ja, lite cloudy, men den är nog lite kall kanske. Lite kall kanske, precis, ja. Som det är luften här ute. Doftar lite maltigt, lite maltsötma, lite citrus. Citrustoner. Mm. Ja, lite kryddigt kanske. Ja. Vi dyker in på den. Det gör vi. Skål. Det är väl ungefär som vi säger att doftaren var smaken. Den har lite beska trots allt. En kännbar beska som är trevlig tycker jag. Ja, verkligen. Markera beska. Ja, torr. Torr, ja. Många makroöl i samma prisklass som är lite söta. Sådär. Så att den här är mycket behagligare och torrare. Ja, välbalanserad, trevlig. Mycket välbalanserad och trevlig. Tycker vi att Stigberg ska fortsätta göra den här rackan. För att det har ju kommit några nya billiga också nu. Det har ju kommit Poppels med en. Och Nils Oskar har kommit med en också. 13,90-14,90 någonstans här. Så de ska vi prova. Yes. Det gör vi. Det. Skål och fortsatt trevlig onsdag. Skål.